Christopher Willem Eckersberg uppfattades tidigt som nationalmålare och portalfigur i dansk guldålder. Eckersbergs dominerande ställning berodde inte minst på hans roll som lärare vid Konstakademin i Köpenhamn. Själv hade han en kort tid studerat för Jacques-Louis David i Paris, men sedan fortsatt i Italien. Mest kända är Eckersbergs landskap från Rom med omgivningar. Under tiden här tog Eckersberg som många andra konstnärer intryck av Rafaels konst. Om detta vittnar en ovanlig målning, en framställning av en romersk kvinna kallad Una Ciociara. Målningen tillkom 1816, sista året under hans 4 år långa vistelse i Rom. Tekniskt är den av höjdpunkterna i Eckersbergs konstnärskap. Man kanske skulle kunna tro att detta var en kvinna som målaren sett i det romerska gatuvimlet. Genom Eckersbergs detaljerade dagboksanteckningar vet vi att detta i själva verket var en noggrant iscensatt målning som höll honom sysselsatt i 2 veckor. Modellen var professionell, troligen bördig från Ciociaria, ett område sydväst om Rom, därav målningens titel. Dagboken visar också att dräkten och smyckena hon bar var inhyrda och kostnaderna för detta bokfördes noga. Eckersberg tog sedan målningen med sig hem till Danmark, där han använde den i sin undervisning. Konstnären förvarade denna och andra studiemålningar i ett inre rum i sin våning i Charlottenborg. Vi skymtar några i fonden av denna interiör som han själv tecknade omkring 1824. En av eleverna som faktiskt kopierade Una Ciociara var Willem Benz. Man ser resultatet på fondväggen i hans välkända interiör från Amaliegade med konstnärens bröder, utförd omkring 1829. Efter Eckersbergs död 1853 såldes Una Ciociara på dödsboauktionen följande år. Den visades på Konstföreningens minnesutställning 1895. På denna interiör ser vi den hänga med en rad andra välkända verk. Strax efteråt inköptes målningen av den dansk-svenska affärsmannen Carl Claudius i Malmö. Först ett århundrade senare såldes romarinnan på nytt, nu i Köpenhamn, och hamnade i en amerikansk privatsamling. Slutligen kunde Nationalmuseum ropa in Una Ciociara på Christie's i New York våren 2016 för det facila priset av $20,000. När kollegan och Eckersberg-specialisten Casper Monrad fick höra talas om detta lyckade förvärv konstaterade han häpet: "Det är ren tjuveri, det är rena stölden."